Hallå och välkomna till dagens vlogg. Idag tänkte jag försöka få start på Saab 99. Jag har fuskat lite så jag har förberett, eller jag kollade. Nu är det inte säkert att han startar ändå, men slangen från röret som kommer från tanken då, med bensin, den var sprucken. För först testade jag att bara ta lös slangen i motorutrymmet och doppa den i en tank med bensin. Men den sög ingen bensin alls. Och sen så tog jag en tratt och hällde ner i själva slangen då. Och då började sippra ur bensin ur slangen då. Två sprickor. Så jag har varit och köpt slang idag som vi ska testa att montera. Och jag hoppas att det är det som är felet. Visst, det kan vara, det behövs väl bytas bränslefilter och rengöra tanken kanske i framtiden, men nu får vi ju se om det nu är skit i bränsleledningarna eller om det bara var den slangen som var fel. För det är ju en mekanisk bränslepump då, så den behöver ju vakuum, så den har ju sugit luft istället för bränsle nu då. Så jag hoppas att slangen ska göra susen. Har där 2,5 meter och har jag om det skulle bli någon slang mer då runt omkring som är dålig. Det är ju stor risk att det är så, att många av dem är dåliga. Så då kan man byta ut dem också i samma veva. Men jag tänkte vi drar ut ett batteri, monterar den nya slangen och provstartar. Här har vi då den gamla slangen. Ska vi se om vi ser sprickorna här. Där har vi en god spricka. Vart var jag såg mer? Det var någon anslutning som det läckte också. Där var en fin spricka. Så jag har ju klippt av den här innan en gång för det var en spricka i början, men det är en gammal slang så den har ju spruckit ännu mer. Så då tänkte jag att den är ungefär 60 cm, så då kommer jag klippa ut en 60 cm lång slang av den här. Så, jag hade ingen bättre avbitare här. Tänkte ta med mig en skruvmejsel också, men jag ser det märket här. Jag orkar inte tända nu heller. Jag ska bara vara utan då. Men nycklarna får jag med oss. De är för att jag la här. Där löt de. Jag lovar, det syns jättemycket för er nu, tänker jag. Alla slangklämmor ligger redan i bilen. Tänkte jag skruva på slangen nu och så teststartar vi. Och det är då slangen som går från pumpen här då, ner till anslutningen här. Så då får vi hoppas att det ger något resultat. Så nu ska jag bara ta och montera slangen här så ska vi provstarta den sen. Nu var slangen monterad. Just det, den ska sätta tillbaks. Den här ska tillbaks. Nu sitter den på plats där nere med tre klämmor som har satt innan. För rätt skull säkert. Den ska på. Så. Nu då. Nu håller vi tummarna på att den startar. Nu kan den behöva gå på starten en stund eftersom den har stått ett tag. Utan bensin i pumpen. Men nu kör vi.
Jajamän, där har vi det. Det var en väldigt låg tomgång dock. Men den går. Det var den slangen alltså som påverkar allt det här. Vi ska gå ut och kolla så att det inte läcker någonting bara. Det ser bra ut i alla fall. Det var någon skruv som jag justerade tomgången på. Det kan ha varit den. Nej, det är choken där. Den skruven. Där har vi en skruv som går till gasvajern. Men nu när den får gå en stund så går den ganska bra ändå. Nu är den igång, pärlan. Inget avgasläckage i alla fall vad som hörs. Den här listen får ju limma fast eller någonting för den sitter inte helt bra. Den är lite trasig också, den ska egentligen in. Om man kan försöka pressa den in där på vänster. Men ja, det får jag ta och göra lite senare. Nu går den i alla fall. Bra tomgång nu också. Läcker inget bränsle, det kollar jag innan. Jag har bytt packningar och sånt på förgasaren nu i alla fall. Och sen är det väl... Jag har ju testat att köra den innan det här då, innan slangen eller innan det slutar fungera. Och det är någonting som slår vänster fram, det har jag berättat. Och kollar över bromsarna. Annars så går den, ja, bra faktiskt. Jag ser att den läcker lite vatten också, för det är... Alltid lite mindre vatten i expansionskället här då. När jag kollar på den. Men det är lite saker att kolla över. Men nu startar den. Nu har jag BMW'n i garaget. Och jag skulle köra ut BMW'n egentligen och kolla på ett dimljus på 9.5 nu. För höger dimljus har slutat fungera. Jag har bara slocknat, eller om det är... Som det var på vänster dimljus så var det en O-ring, så man fick inte i den helt i fästet liksom. Så jag tänker att den funkar bara att den har ramlat ur fästet. Men det ska vi ta och kolla på sen. Just nu så kollar vi på 99 som rullar och går. Och det låter ju väldigt bra faktiskt, inget tick eller någonting. Men olja och filter ska ju bytas. Och jag tänkte att vi tar en liten smygtur kanske. Jag vet inte hur lätt det är att få upp huven nu heller, för min kompis skulle dra upp och ta batteriet och då följde hela grillen med. Sen så kommer jag behöva så småningom och lampinsats här. Lamphållare. Men gick också sönder. Men stänger den lite smått i alla fall. Så jag kan öppna den. Så, nu flyger den inte upp i alla fall. Nu är den igång, men ja, lägger vi i backen och ser vad som händer. Den har stått en stund också, nu kan det vara så att det var en spegel som... Står åt fel håll med. Sådär. Se om vi tar oss någonstans. Det är ingen servo på den heller, så det är så gött här. Vi måste ha lite fart. Löst eller dåligt. Känns i hela golvet typ. Så jag skulle tippa på någon drivknut eller drivaxel, någonting som knakar runt omkring där. Eller om det är någonting annat. Jag får testa att köra in på lyften och dra.
Jag vet inte faktiskt vad det är som kan låta. Någonting är det i alla fall. Så jag tänker att vi tar och parkerar igen. Så ja. Men här har vi den. Det finns ju lite att fixa på den. Men känner ni någon som har en Saab 99? Eller vill sälja delar? Jag skulle vara intresserad i en ny grill här då, som ni ser. Den är egentligen lite skrot och det är väl typ det enda som jag vill ha just nu till den här. Ni kan väl se med typ huvlås och sådana grejer, men det är någon vajer som inte helt med. Positionsljus här, en lampa där som det döser ut som. Så har vi någon varningstriangel här. Här har vi varningsljus. Ser så att alla blinker funkar också. Den funkar fint i alla fall. Den funkar också fint. Lyser orange och fint också. Här bak också. På båda sidor. Regnskyddsbelysning på en sida är det här, ser ut som. Den funkar där. Och en jäkel som snikade på ett klistermärke där också. Men den är ju frän, nu går den. Jag känner mig nöjd för idag. Det var mitt mål idag att få den att starta. Om den inte hade startat av slangen då, så hade jag fått fortsätta felsöka mer. Jag hoppas ni vill följa med på den här resan också när jag fixar den här. Jag vill få den besiktad i alla fall och körbar. Kommer väl inte gå supersnabbt för ja, allting kostar ju pengar som sagt. Den är ju skattebefriad och så med en besiktning och nya bromsar och fixa till allting med den. Men som jag sa, känner ni någon som har lite 99-delar, hör gärna av er. För det, både dörrar egentligen och sånt är ju också sugen på i framtiden. Kanske en spoiler här under, turbospoiler. Finns ju inte på den här, ser lite naken ut. Men i övrigt. Ja, behållaren i det här skicket. Fint. Inredning skulle väl kanske vara intressant. Först och främst är att få den igenom besiktningen innan jag köper massa saker till den. Det är onödigt att lägga ner massa pengar och inte få den besiktad, känner jag. Men jag märker att när jag blinkar så ser jag något jordfel. Då följer jag med på tempvisaren, hackar upp och ner. Men det är lite seg ner på tomgång. Det är också någonting som får kikas över. Så stänger vi av den. Och backen måste man ju lägga i också. Som på nästan alla Saabar. Och så kör vi den hedliga gamla veven. Och handtaget här nere. Långt här under. Så där. Då plockar jag ur batteriet ur den här. Och så kör vi in 9-5 i garaget. Så nu har jag fått in Saaben, liften började krångla, den bara la av. Alla säkringar var hela och jag pillade lite på någon kabel där på den pelaren. Och så gjorde jag en norsk på skåpet och då började den fungera. Så jag vet inte vad det var, men nu ska jag kolla lampan på höger dimljus för den slutar fungera. Så får vi se vad det är. Den här lampan mådde inte så bra. Inte konstigt att den har slutat fungera. Vart nu det kan vara ifrån. Vi gör så här. Jag bytte ut de här för att det var lite... Jag vill ha lite blåare ljus. Vi ska se, fokus. Blåare ljus med den här. Så jag sätter in den här igen. Så ser vi vilken skillnad det blir. Jag tyckte inte att det var sån skillnad från början, men vi ser när vi har en att jämföra mot. Men varför den har blivit så är en bra fråga. Jag tror inte den satt helt bra i fästet, så det kan vara att den har bränt mot reflektorn eller någonting. Jag har ingen aning. Men den här O-ringen fick jag ta bort från den andra. Nu kanske i efterhand skulle jag väl ha tagit och bytt till den här O-ringen då. Den är mycket smalare. Men jag monterar den här gamla och så ser vi skillnaden.
Då var han nere på marken i alla fall. Nu ska jag backa ut, köra tillbaks liften hit, köra in BMW:n och så tar vi en kik på lyktorna. Så, det var allt för idag i garaget. Ska vi, som jag sa, kolla dimljuslampornas skillnad. Och det är det sista vi kommer göra idag. Bara låsa här, fel nyckel. Jag har så mycket nycklar. Så. Jag tänker vi kör, vi åker till ett bättre ställe så jag slipper de här containerna. Så vi ses med en stund. Jag tror inte ens att jag behöver gå ut för att visa skillnaden. Vi ska se om vi ser skillnad här. Jo, nu är jag väldigt nära. Men den höger på bild här då, den är ju klart gulare än den andra. Men vi tar väl en snabb kik utanpå också. Vi får se om det ses lika tydligt i verkligheten. Men det... Ja, jag har zoomat in här. Men... Gul. Vitt. De matchar LED-listen ganska bra. Men det syns ju klar skillnad. Nu håller jag micken borta, men det syns ju klar skillnad i alla fall. Så, ett nytt dimljus får det bli. Men jag tycker den här kombon är så jävla snygg. LED-listen och dimljus. LED-listen är ju speciellt snygg också. Och inte nog med den bak, men den har ni nog sett tillräckligt nu. Tillbaks i bilen igen. Summa summarum på dagen. Toppen att vi fick igång 99an, det var den slangen. Sen är det lite fix då som ni hörde och såg också på den. Dimljuset, klar skillnad på vilken färg, ja, eller varför man ville byta till den vita färgen. För det var ju, jag tyckte inte jag såg någon skillnad första gången jag bytte, men nu ser jag verkligen när jag kan jämföra. Så nytt dimljus till den här och så får vi lägga krut på 99an någon annan dag. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här bloggen, så ses vi i nästa. Men glöm inte att prenumerera. Hej då!